Alltså, det är för lite folk som inte läser. Nu var det här jättelångt, men jag har fått meddelanden som alltså är flera A4 sidor och ni vet inte hur jobbigt det är att bara klicka förbi ett sånt meddelande. Det är skitstörande och det är därför jag säger nej, skicka inte alls. Det finns inget. Överhuvudtaget har jag ett via mig. Så slösa inte er tid på att liksom skriva jättelånga meddelanden eller sitta där och hoppas liksom. Det är anledningen till att förstå en text under varenda video om att man inte kan komma in är för att man inte kan komma in.